Där, sommargranska och dagens kortis kommer att handla om mygg och lite andra flygfän sådär som kan förstöra dagen eller hela vandringen eller vad man nu gör när man är ute. Men man får tackla det problemet. Solen skiner, vi har tropisk värme, det är lite fuktigt i gräset ändå på morgon kanske och vi kommer få mygga på kvällen säkert. Då får man göra det, att man får lösa det helt enkelt. Man får kämpa emot dem och det finns lite olika sätt att göra det på. Vi ska kolla på några olika varianter. Det finns såklart ett gäng olika myggmedel. Man smörjer in sig, man sprutar in sig, armar, ben och vad man nu har. Absolut. Alla har sin egen favorit och det funkar hyggligt att göra det. Men det finns också en annan grej man kan göra och det är att klä på sig myggskyddande kläder. Kanske lite jobbigt när det är så här varmt, svetten lackar, men vi kollar. Man kan köra långarmat, se till att det går inte med en tunn t-shirt, det måste vara någonting som är myggtätt så att säga. Då. Kebba, fälla upp luvan. Så klarar man sig skapligt. Vill man gå hela vägen så kör man ett myggnät som är så här litet i packningen, tar ingen plats alls. Tjong, upp med det så. Superskönt att ha en keps då. Drar över kepsen, kragen innanför, så upp med den. Så drar vi åt den här. Här, bra myggskyddad kan man säga. Myggmedel på händerna. Jobbet man ska äta dock. Då får man liksom lyfta på den här och äta. Eller så går man in i sitt tält. Där man har myggnät i innertältet. Och så sitter man där och äter. Inte så spännande, men ibland finns ingen annan väg att gå. Lycka till med bekämpningen av de här krypen.